Hej, jag heter Tommy Olsson, bosatt i Västerås, jag är 42 år gammal. Jag har tidigare arbetat mer än 13 år som vaktmästare, lite allt i allo. Jag har precis avslutat en serviceutbildning som riktar sig till olika serviceyrken, bland annat lokalvård, städ med mera. Där har jag genomgått 4 veckors praktik för ett städbolag. Jag har också tidigare på mitt före detta arbete fått städa en del omklädningsrum och så vidare, kontor. Så jag är väldigt intresserad av den lediga tjänsten och ser nu då som lokalvårdare, byggstädare och så vidare. Jag har B-körkort, men tyvärr inte tillgång till egen bil. Men jag skulle väldigt gärna att ni hörde av er eller har mig i åtanke då. Jag är noga med tider och gör ett gott arbete när jag åtar mig något. Att arbetsuppgifterna blir utförda under de tidsramar som man har kommit underfund med. Och några utförda också. Så kontakta gärna mig. Mitt mobilnummer är 073 913 1342. Ha en bra dag. Tack för att du tittade på den här videon. Hej så länge.